Mm. Det har väl knappt undgått någon att det var blodmåne i natt? Nej, och Nitsan, han har fått in några riktigt fina tittarbilder. Ja, det kan man lugnt säga att jag har fått. Kolla nu på den här riktigt tjusiga närbilden på månen när den var som rödast här. En ordentlig blodmåne. Och vi har fått in massor med såna här tittarbilder, men det här är nog i särklass. Alltså. Vi tackar Roger Utas för den bilden från Gotland. Och eh, Samma eh, i princip, fast med lite mer rymd och lite stjärnor, fick vi också med från Hissings Backa, här, Leif Nyrén, som skickade den här fantastiska bilden. Men alla kunde inte se månen lika bra, men visserligen så fanns det ändå luckor i måltäcket här i Jokkmokk. I Lappland, Gunilla Falk, som skickat den här bilden. Men som sagt, vissa platser hade lite disodimma och dimma och, molntäcke och Där kunde man tyvärr då inte se månen lika bra, förstås.